Ja, Ted. Seger mot Malmö igen. Ja, det var skönt. Det var det här vi hoppades på, att det skulle sluta så här. Så att, ja. Två första perioderna, riktigt, riktigt bra. Sen kom de tillbaka lite i tredje. Ja, men vi har bra intensitet i spelet. Och vi har sagt att håller vi bara upp ett bra tempo och kör på dem, så kommer de inte vilja spela till slut. Så att, det är klart, när vi har en liten ledning inför tredje så kanske vi gick ner oss lite grann och blev lite passiva. Men jag tycker ändå vi håller ut rätt så bra nu. Där jag stod nere vid rinken och bakom deras målvakt, så framförallt andra perioden, vilken checking, vilken attityd, vilken intensitet. Ja, men det var verkligen så. Jag tycker verkligen våra juniorer, de kliver fram, de checkar. Jag har aldrig sett någon checka så mycket, tror jag. Men nej, det var faktiskt roligt att se. Vilken intensitet de hade i första kedjan, Liljevall, Lindqvist Hansen och Silvander. Ja, det är imponerande. Jag tycker, vi säger till dem att köra på hela tiden. Så det är bra att de håller uppe skridskoåkningen och kör som bara de kan. Så. Och du är inte direkt gammal själv, du pratar om juniorerna, men du är inte så gammal du heller. Nej, det är klart. Det var inte länge sedan man var juniorerna, så man kommer ihåg den känslan det var att komma upp hit och få lira. Men ja, det är roligt för dem. Jag satte kameran på dig i matchen. Först ska du få säga själv, vad tycker du själv om din insats? Ja, jag var väl helt okej. Jag hade kunnat bli lite mer effektivare i de chanserna jag får. Men generellt sett så är det väl helt överlag rätt så bra. Helt okej. Okay. Du har rätt bra med chanser alltså. Det tog ett tag innan du till slut fick trockla in pucken. Nej, men det blir ju så. Alltså, det har man haft nu ett tag faktiskt, rätt så många chanser. Men man har inte varit riktigt effektiv som man ska vara. Men det är någonting jag jobbar på. Det kommer bli bättre med tiden. Men du är helt tokig, är inte effektiviteten. Du gör mål för tredje matchen i rad. Och tittar man på de 9 senaste matcherna så har du gjort mål i 7 av dem. Det är ändå ett ganska bra facit. Ja, det låter bra, men det känns ändå inte som att man har gjort så mycket mål som man hade kunnat göra. Med alla de lägena som jag själv känner att jag hade kunnat ha som en riktigt, riktigt, riktigt farlig målchans. Det har ju varit kanske att jag har satt 1 av 5. Så att, ja, det kommer väl. Jag pratade med Dan Tangnes för några dagar sedan inför den här matchen, och då konstaterade han att du har lyft dig rejält på senare tid. Håller du med om det? Ja, absolut. Det har känts bra. Jag känner mig mer trygg i det spelet. Jag kommer tillbaka till det spelet som jag hade förra året ordentligt nu. Så att, ja, det är klart. Jag tycker det har känts bra nu de senaste matcherna. Så jag hoppas det fortsätter så också. Men det är lite nya kedjekamrater för dig i år. Förra året var det med Kristoffer Liljevall och Simon Olsson rätt mycket. Det är inte riktigt så i år. Nej, det blev inte så. När Liljevall var skadad så har vi fått in Alexander där också. Vi spelar ett bra spel tillsammans, och att ha Liljevall med två andra, så han gör ju alltid spelare mycket bättre när han spelar med dem. Så att, jag tycker det är bra att sprida ut det lite så också. Som Rögle spelar nu jämfört med i början och den form ni är i, hur långt bär det och hur mycket bättre är ni nu mot tidigare? Ja, den intensiteten vi håller upp på träningarna så kommer det här bära rätt så länge, tror jag. För, men när man jobbar hårt hela tiden och varje dag, och man lägger inte av någon dag utan man kör på hela tiden, och så brukar man få resultat under en lång tid. Och vi ska inte lägga ner med träning eller någonting, så att, ja, jag tror det kommer att fortsätta där. Vad har Dan Tangnes betytt? Jag tycker han har betytt otroligt mycket med att komma in med och visa verkligen detaljer vi ska jobba på. Att hålla upp som sagt intensiteten som vi hade idag och köra kontinuerligt spel. Alltså, gör alla detaljer rätt hela tiden och jobba därifrån. Nu gick ni förbi Malmö också och tar sikte upp mot topp 3 väl? Ja, men det är där vi siktar på, så det är bara att köra på. Om vi fortsätter så här så får vi kanske en streak på dubbelt så många till. Lycka till med det. Tack så mycket. Tackar.